Och någonting som också har ökat är intresset för ljus. Både hur ljuset inverkar på oss människor men också på olika typer av miljöer. Och intresset ökar, men generellt är kunskapen väldigt, väldigt låg. Och det innebär ju då att det blir undermåliga ljusmiljöer och också överdimensionerade belysningsanläggningar, vilket leder både till minskat välbefinnande och till ineffektiv energianvändning. Nästa talare är ljusdesigner, som är alltså specialist på det här området. Hon är också forskare och lektor i ljusdesign på Konstfack. Och ansvarig för en verkstad på Konstfack som heter Perceptionsstudion. Och där undervisar hon design- och hantverksstudenter både i ljus, färg och visuell perception. Välkommen Johanna Enger. Tack så mycket. Du gick förbi det här bordet med förpackningarna, kände du? Nej. Du var inte så pass nyfiken, du får göra det på vägen ut. Ja, det ska jag göra. Väldigt, men väldigt spännande, och det är ju ett sätt att visualisera. Mm. Och det är ju det du jobbar med på olika sätt, bland annat med ljus. Någonting som är spännande, det är ju just att ni har utvecklat metoder utifrån livsmedelsindustrin och också dryckesindustrin. Mm. Kan du berätta lite mer om det? Ja, nej men alltså, både dryckes- och livsmedelsindustrin, försäljningsargumentet är ju upplevelsen av doft och smak. Det är det som gör att vi köper någonting. Sen så kan ju såklart innehållsförteckningen vara intressant för oss också. Men när det gäller ljus så är det i första hand inte upplevelsen, utan det är fysikaliska mått som i och för sig är korrelerade till det mänskliga ögat. Men det är det som det står på förpackningen, både på konsumentprodukter och proffsprodukter. Och det var det här vi ville komma åt då, att vi vill komplettera med ett system som beskriver upplevelsen av ljus. Just det, och det ska du få presentera nu. Ja, varsågod. Tack. Tack. Och då behöver jag min presentation. Jaha, det var... Så där, nu så. Vad bra, tack. Ja, nej men jag heter Johanna Enger som sagt, och ska presentera vårt projekt som på engelska, vi kallar på engelska då för Perceptual Metrics for Lighting Design. Men på svenska, perceptuella mått för ljusdesign. Och det vi har arbetat med att utveckla nu då är metoder och en terminologi för att mäta upplevd ljuskvalitet. Och även ett verktyg då, som ett digitalt verktyg, en assistent som ska kunna stödja kommunikationen då, framförallt inom byggprocessen och de aktörer som tar beslut om belysning. Och vi är ett multidisciplinärt team. Carolina Hille från RISE sitter med nu, digitalt vet att man kan inte säga någonting. Och Karin från Högskolan i Kristianstad. Och sen så har vi vårt team av utvecklare då, Kajsa, Erik och Viktor. Så våra utgångspunkter då för det här projektet är att vi har ju belysningsstandarder, och de är gjorda med, de är skapade med de bästa intentioner, men de är tänkta som minimikrav, alltså om du inte kan någonting om ljus så ska det åtminstone inte bli fullständigt fel. Men de här tolkas ofta som kvalitetsgarantier ute i branschen av beställare och andra. Och det är också tyvärr då ganska enkelt att göra en rätt dålig belysningslösning och ändå förhålla sig till standarderna. Och det här har resulterat i att vi i decennier nu har fått ganska dåliga belysningslösningar som inte bara ger tråkiga miljöer som påverkar välbefinnandet, utan även faktiskt, som vi fick höra här innan, då, resulterar i en ineffektiv energianvändning. Och vi har inga etablerade mått för den upplevda ljuskvaliteten som man kan använda då i specifikationer till exempel. Men vi har så, som sagt, tagit inspiration av mat- och dryckesindustrin och den sensoriska analysen. Och där används ju de mänskliga sinnena som mått, som mätinstrument helt enkelt. Och den som har varit på en vinprovning eller en whiskyprovning har fått erfarenhet av den folkliga varianten av det här, kan man säga. Så man använder ord som är kopplade till vissa upplevelser, vissa attribut. Som det är ett vin kan ha vissa egenskaper, då, som fruktigt eller fylligt och så vidare. Men det här är metoder som är väl etablerade i många branscher, inte bara dryckes- och matindustrin och mer, utan även bilindustrin använder det. Dels kanske för doft, men även för att bildörrar ska låta på ett visst sätt och så vidare.
Men i ljusvärlden så har det här ännu inte etablerats. Och för att förtydliga lite mer om vad vi håller på med så är det så att vi beskriver en ljusmiljö som, det är inte bara ljuset som gör ljusmiljön, för ljuset måste ju falla på någonting, en yta som avgränsar rummet. Och de här ytorna har olika egenskaper som färg och även kanske textur. Och alla de här tre faktorerna tillsammans då bestämmer ljuskvaliteten. Och den här ljuskvaliteten då, den påverkar ju såklart slutanvändaren, men även den verksamhet som är ansvarig för de här lokalerna. Och det påverkar energianvändningen. Och vi har ju en mängd olika mått för strålning. Dels ren strålning, men också korrelerad strålning eller korrelerade mått. Det vill säga de mått som är korrelerade till det mänskliga ögat. Men sen till vänster där har vi har ju ord och begrepp för att beskriva det upplever, men det finns ingenting etablerat, det finns ingenting samlat som gör att vi vet exakt vad det betyder om vi nämner ett ord. Och det är där vi har koncentrerat oss nu då. Vi har gjort målgruppsanalyser och inom byggprocessen så är i stort sett alla aktörer som på något sätt tar beslut om eller kommer vara användare av det här ljuset är relevanta för det här verktyget och för de här metoderna. Men ni kan inte läsa den här texten, men det är bara för att ge en översikt om att vi har tittat igenom hela byggprocessen för att se var det här verktyget skulle göra mest nytta. Och det är i den initiala fasen då, där beställare och byggherrar kan få bättre information om hur ljus påverkar. Och ta bättre beslut. Och bara en ganska ful, men ändå dock bild av vår projektprocess, för det är lite viktigt. Det här, det är lite uppbyggt som ett designprojekt, hela det här forskningsprojektet. Så att vi har tre parallella spår kan man säga, där vi har genomfört våra forskningsstudier. Och samtidigt med detta så har våra utvecklare då, gjort ett antal iterationer av verktyget. Och det som har knutit samman allt det här, det är våra kontakter med branschen som har varit väldigt aktiva i det här projektet. Vi har haft ett stort antal representanter, främst från belysningsbranschen, men även arkitekter, på workshops och på referensgruppsmöten och på intervjuer som har liksom matat information till de andra två spåren. Och här är lite bilder från olika workshops där vi har testat ljus på olika sätt. Om vi övergår till studierna då, så har i många studier så har vi faktiskt använt oss rent av sensorisk analys, och det är en ganska strikt metod där man har en tränad panel då, som måste vara överens om de begrepp man använder för att bedöma bedöma det som ska bedömas. Och just i den här studien då, så man kan säga att det är som en ljusprovning, så vi vill undersöka hur olika ljuskvaliteter, hur man upplevde dem. Och som ni ser så är det ett varmt och ett kallt ljus. Och ni kanske också ser att skuggorna ser olika ut. Den ena bilden har diffusa skuggor och den andra har väldigt distinkta skuggor. Och det här fick vi ett tydligt utslag på att det går verkligen då att bedöma med de här attributen som vi använt. Förlåt. Sen tog vi det här ett steg vidare och gjorde en studie i en kontorsmiljö. Och den håller vi fortfarande på att analyserar resultaten nu i sista minuten. Och de är lite mer svårtolkade, men någonting som är intressant är att vi kunde se att i det här jämna ljuset, det tyckte man var funktionellt och man tyckte att det var tilltalande. Men å andra sidan, i det här mer riktade ljuset, tyckte man var trivsamt. Och oavsett ljus så hade man lika lätt att läsa texten i den här tidningen. Så vi försöker förstå vad det här handlar om och i relation till de rekommendationer som vi har för belysning. Vi har också studerat upplevelsen i ljusmiljöer i hela rum. Och då har vi använt oss av fysiska skalmodeller, inte digitala modeller, utan fysiska. Och de här har byggts upp då utifrån typologier kring olika ljussättningsprinciper och färgsättningsprinciper i gråskala. Och sen så har de här blandats. Och det ni ser nere till vänster då är det sensoriska labbet på högskolan i Kristianstad. Där de här modellerna har placerats i bås som man normalt sett använder för att
man skjuter in liksom något, det som ska provas, en tomatsås eller någonting i den här luckan. Men man kunde se modellerna genom här luckan. Så den här, de har bedömts med sensorisk analys, men också med en helt vanlig studie med en icke-tränad panel. Och de här resultaten blev väldigt samstämmiga. Vilket betyder att vi har ändå då ett inneboende språk för ljuskvalitet. Och den här terminologin som vi har utvecklat faktiskt fungerar. Och vi har också gjort simuleringar vad gäller energianvändning. Så att om man skalar upp de här modellerna som om de vore fullskala och sätter in digitalt då i simuleringar riktiga armaturer, så kan man beräkna då hur man kan beräkna luxvärden, det infallande ljuset, men också energianvändningen. Och modellen till vänster var den som var mest uppskattad. Det är en helt vit modell med ett varierat riktat ljus. Och den andra modellen är också vit, men med ett jämnt ljus. Och mer än den typ av ljus som vi ofta ser på kontor och i skolor och så vidare. Och den var inte hälften så uppskattad. Men däremot så drog den dubbelt så mycket energi. Så att det här är en typ av, ihop med beskrivningar av vad ljus gör med miljö, så är det här liksom ganska hårda argument för att tänka till kring ljussättningen och energianvändning. Vi har också testat den här metoden i verkliga miljöer. Och det här är en fantastisk läsesal som arkitekten och ljusdesignern Jonas Kjellander har byggt upp på Uppsala universitet och Ekonomikum. Så det här är ekonomistudenterna som får förmånen att sitta här och läsa. Och då menar jag den nedre bilden, som ni kanske förstår. Den övre bilden är en lokal som har i princip samma dimensioner och proportioner, men som ni ser att ljus- och färgsättningen är gjord på ett lite annat sätt. Och här, ni hinner kanske inte läsa alla de här orden, men ni kanske kan få en uppfattning om ändå hur man bedömde rummet och ljuset och skuggorna och hur väldigt olika det var i de här två lokalerna. Och det stämmer också att bedömningen av de här lokalerna stämmer också överens med vissa modeller, vilket gör att vi kan känna oss ganska säkra på att den här metoden även funkar för bedömningar i verkliga miljöer. Och vi har också gjort energimätningar i de här lokalerna som vi kommer bifoga i rapporten. Och sist, men absolut inte minst då, verktyget. För det är som sagt tänkt att använda i kommunikationen mellan ljusdesigner och beställare och andra konsulter inför ett val, ett designval. Och det här är den sista iterationen som vi har i den här prototypen. Där man dels kan utgå ifrån ord, man kan klicka på ett ord och få ett begrepp av vad det ordet hör samman med. Man kan också klicka på en modell. Och man kan skapa sitt eget projekt där och dra över både bilder och ord. Det finns mycket mer som jag kanske inte har tid att berätta om nu, men jag ska avsluta snabbt med bilder på mina projektkollegor, heter det. Det var allt. Stort, stort tack Johanna Enger från Konstfack, och såklart så ska du visa bilder på ditt team. Ja. De är ju oerhört viktiga. Verkligen. Ja. Största lärdomarna från projektet, vad är det? Oj, jättemånga. Men som jag har sagt flera gånger nu, så är det ett interdisciplinärt team, vilket verkligen har varit förutsättningen för att det här ska kunna funka. Jag är den som kommer från designvärlden och är den som är ljuskunnig. Både Carolina och Karin är väldigt erfarna forskare och har dessutom sina olika specialiteter inom sina fält. Så Karin är ju vår expert inom sensorik. Och vårt team med utvecklare har ju också varit helt oundgängliga, verkligen. Och vi har arbetat väldigt bra ihop allihopa. Mm. Så det är tillsammans man ska arbeta, ja, verkligen, för att nå bästa resultat. Ja. Och nu har ni en månad kvar till slutrapport. Vad händer nu? Vad händer nu? Det första som händer är faktiskt att vi, Energimyndigheten, arrangerar ljusdagarna, Lighting Days, på Konstfack. Och där kommer vi presentera delar av vårt projekt. Så den som är nyfiken är väldigt välkommen. Det är den 6-8 december. När det här projektet är slutrapporterat så vet vi inte riktigt. Alltså studierna skulle vi kunna hålla på med ytterligare 30 år utan vidare. Verktyget är ju nu en prototyp och det kanske inte kan få forskningsmedel längre. Så vi måste hitta andra sätt att fortsätta utveckla det och se om vi kan hitta en affärsplan och
ja, vilka fler funktioner som skulle behövas i det här verktyget och så vidare. Mm. Och du kommer ju tillbaka till panelen som börjar ungefär 11:30, så då kan vi ställa fler frågor till dig. Och om du som tittar har frågor till Johanna eller någon av de andra som kommer delta i panelen, så skriv gärna dem i chatten så tar vi med dem i mån av tid. Så stort, stort tack, Johanna Enger. Tack. Mm.